Hallå gamers ute. Det är jag, Smutsen. Vi spelar Planet Zoo. Älskade Planet Zoo. Bryr inte om att det här. Jag gick igenom lite djur. Det var ju lite låg välfärd på vissa arter eftersom de var för många helt enkelt. Och jag bytt bort dem och fick in lite pengar och konsumtionskrediter och där. Så här, nonsensjobb och grejer och det. Vi såg ju här att det var på väg att det var skitigt. Vi fick ju till i förra avsnittet i alla fall en väg här. Hade vi velat haft kanske den böjde lite tidigare. Vi får se om vi kan fixa till den här böjen på något sätt. Det är det första vi gör faktiskt. Jag tar bort den och vi kan se. Det blir så kantigt tänkte jag. Så där någonting kanske blir det, ser det väl lite bättre ut att de kommer gående och har en liten rund sväng istället. Som lite så här skidåkarbacke, man kommer runt så där tänker jag. Nej, vi gjorde ju i princip klart. Vad har vi fått lyckas med nu då? Ja, hämta belöning. Tydligen så har vi gjort någonting och fått mer cash. De här lejonen ser ut att faktiskt trivas nu när de väl hamnat i fångenskap allihopa. En är ju till och med redan dräktig. Kan vi inte stänga av de här satans notifikationerna? För det var ganska många djur som jag bytte bort där. Jag kan inte bara spamma heller för att börja lagga. Liksom. Det var ju självklart var det så. Höpp, höpp. Och det är väl de här en... De där, ja. De... Jag hade hoppats på att när jag byggde in dem så här att de inte, oj, satan i karta, inte syntes. Att det skulle ändå vara löst. I worst case scenario här nu får vi ju tyvärr då flytta på dem någonstans. Och om det skulle vara så får vi kanske flytta dem hitåt. Det vill säga att vi gömmer dem här någonstans. Vi fortsätter en utgrävning åt det här hållet i vårat... här ute. Här, precis typ bakom där. För där sover inga lejon heller. Och om det behövs någonting åt det här hållet då får vi väl fortsätta med någon liten passage in i den här skogen. Höll på att säga. Berget. Gör en liten passage där i sånt fall. Vi avvaktar med det. Det är inget viktigt som vi ska ha. Och om vi fimpar bort det där då. Så om vi kollar på lejonen så ser vi att alla är very happy. Näring är sådär. Men vi håller på att forska fram bättre måltid. Vi kan ju liksom inte ändra det nu här inne. Eftersom vi har inte forskat fram det. Djurkvaliteten. Vi har liksom inte någon bättre utfodring. Och de här djuren ni ser, de kostar ju 10 000 att föda ut. Och det kommer bli dyrare och dyrare. Så vi hoppas ju på att besökarna som kommer hit like it a lot, om man säger så. Annars så är det här en ganska kraftig förlustaffär, om man säger så. Och det vi ska börja med är ju att eftersom vi har sett massa soptunnor, vi går väl helt enkelt in, inte i redskap. Var har vi våra soptunnor? Där har vi soptunnor. Att det skräpas ju ner en massa här. Satans besökare kan inte uppföra sig för en stund. Så då tänker jag bara kolla, nu snör det nog enormt här. Yes, där klickar in i kanten där och vi tar den en där. Nu placerar vi bara vid varje sån här innan tjorre. Toaletten, det var inte där vi placerade även den där. Så, bara så att nu vet vi om att det finns ställen att kasta sopor på. Så hoppas vi att någon städare kommer hit och tar hand om det här ganska supersnart. Vi slår på lite tid här så att vi liksom på ett sätt blir av med snön. Så vi... Fortfarande många besökare säljer sig under pris. Jag höjde ju biljettpriset där. Det kanske är för att vi skaffade lejon här som gjorde att besökarna kände att det är lite billigt. Vi drar väl till 50 då och 35. Barnbarn ska ha det lite billigare så. Så blir vi inte om vad folk tycker. Så slår vi på tiden lite långsamt igen. Så låter vi bara se hur folk rör sig här. Det här är en stor dag för mig. Det här är episkt. Det här är första gången vi har besökare.
som ska titta på mina lejon. Vad är det, konstruktion? Det ligger, nej, det måste ligga under anläggning. Vad är det jag säger? Vi ska ha donationslådor. Vart ligger de någonstans? Jag har alltid sån dålig koll. Där var en bankomat, håller jag på att säga. Uttagsautomat. Där. Då gör vi så här. Då lägger vi en donationslåda där. Och sen placerar vi ut dem med jämna mellanrum. Och hoppas att alla är glada. Så. Och eftersom vi får se hur vi gör här för att dölja det här stället. Vi kanske bygger upp något mer muraktigt och det, eller buskar. Om folk ställer så här, då ska vi självklart se till att det kommer donationer där också. Vad hade vi mer för... inga djurutställningar, besöksanläggningar, en ekonomi... Ja, där under ekonomi finns det. Ska vi ha en bankomat någonstans? Vi ställer en bankomat här. Och där. Då brukar jag ofta svara en eller två eller tre, beroende på hur populärt det är. Vi har ju mat, souvenirer, struntar vi i. Det där struntar vi i toalett. Har vi en där nere, det struntar vi. Och vi ska inte ha någon... redskap. Allting ser fantastiskt ut. Vindturbinen. Undrar om folk blir sura på vindturbinen. Det måste jag kolla. För då folk överlag gillar ju solceller. Det tar inte de som en negativ effekt. Jag tänkte så, om det är vindturbin, då kan man ju, och krävs, då kan man ju bara liksom kanske bygga upp någonting som här, bara koppla in det på folk. Ja. I'm thinking out loud. Så sitter ni där hemma och bara, nej, nu gör du bort dig igen, Mr. Smutsen. Eller inte, vi får väl se. Okej, vi ska ju då ha utbildande högtalare. Det verkar som att det här kommer vara ett trevligt ställe. Folk kommer stå och lyssna i det här hörnet, så vi smäller in den vid donationslådan. Och sen tar vi en vid donationslådan. Och sen tar vi en vid donationslådan. Och sen tar vi en vid donationslådan. Så, sen ska de få gorma i kapp. Vi kanske ska ha en som har föreläsning. Vi ställer väl den mitt i där. Väldigt trevligt. Då ska vi kolla föreläsning, utsiktspunkt. Vi sätter en utsiktspunkt där. Hoppas att folk förstår att det är ett bra ställe. Tassavtryck. Så att även barnen kan leka lite. En ljudtavla. Bredvid högtalaren. Det är jättebra, så att vi skränar ordentligt morden. Vi ska ha ben. Har vi inte en färdig? Där. Sätter vi väl även en då i det här hörnet. Jag tänker att jag inte vill skymma utsikten. Gör vi en även en här då. Jag tänkte att vi skulle försöka få till något trevligare här på vägen också upp. Är vi nöjda med utställningar, grejer här? Ja, jag tror, jag får ändå en rätt känsla av att vi kan mycket väl vara nöjda här med exakt hur det ser ut. Transport, bra. Vad hade vi någon? Den tänkte jag på. Icke att underskatta dem där. De verkar ju ändå vara hyfsat populära att titta på. Där ska vi ha lite bänkar. Då tar vi en här då. När de är på väg att dra. Kan vi även ta lite bänkar där. Vi tar en här då. Så någonting. Då ska vi kanske bara se till att de här kommer in. Står bättre till. Det tyckte jag. Så att de inte står så långt ut och förstör, utan sparar så mycket utrymme som möjligt. Vi hade väl en till här. Nej, råkade trycka utanför. Rup. Bara
Boom. Och då är frågan vad vi ska ha för utbildningsinnehåll. Reparation och så. Det finns ju möjlighet, om man går in i djurparken här, och sen finns det ju här ljud och bild. Nej, inte högtalare då. Utbildning. Och då har vi ju de här konservations som vi har då. Och då ser man vad vi har valt. Tassavtryck, ljudtavlor och sånt här och det. Men om man kollar själva informationstavlorna här, då har vi skogsskövling, dela mark, djurmark och bla bla bla. Så att då kan man ju liksom, om man vill fördela ut det på något sätt så att man har ett jämnt möjlighet, så då kan man kolla där. Nu lägger inte jag någon större tid vid det. Skogsövling tyckte jag vi hade. Ekoturist har mig. Trevligt, då har vi fått ut det. Då ska vi ha lite bänkar till mina härliga, charmiga besökare. De får inte sitta vid sådana här. Vi ska ha bara, om de behöver vila benar, det är så jag tänker. Och jag tänker så här, när jag besöker någon parker eller något sånt där, så är det ganska skönt att ha ryggstöd faktiskt. Det är därför jag kör ryggstödsmodellen även i spelet. För jag tänker att om jag går i en lekpark eller djurpark eller något sånt där, så vill jag kunna sätta mig ner och ta det manjana liksom. Kan vi byta färg på den här? Det kan vi. För jag tyckte grön var inte den satans snyggaste. Och därför väljer vi min avskyvärda färg som brun, så att den ser mer använd. Ja, sådär, du ser. Jag förväntar mig inte att det kommer kanske använda supermycket just de här bänkarna, men det, jag tänker att det är väl ändå helt okej, skönt att de har någonstans att vila. Det är väl lite så jag tänker. Nej, varför fimpar jag ner den där? Vad har vi mer då som vi ska potentiellt kunna placera ut? Är vi, känner, har vi en good feeling här då? Så hoppas vi att de här donationerna kommer. Vi ska slå på den här. Ingen. Vi ska ha ett västafrikanskt lejon på utbildning. Vi ska ha ett västafrikanskt lejon här på tavlan. Och vi ska ha ett västafrikanskt lejon på bilden där. Nice. Okej, okay, då har vi högtalarna kvar. För ni behöver inte kopplas mot någonting. Nej. En högtalare. Vi ska ha västafrikanskt lejon. Det där blir bra. Västafrikanskt lejon, och sen kollar vi. Vi vill inte att de överlappar, en lite kortare. Ah, det är precis. Okej, då får vi då ner till 7 då. Vi tror vi kanske flyttar den någonstans istället och ställer den. Så vi får med även en stor del här. Yes. Föreläsning. Västafrikanskt lejon. Taskigt dekorbetyg. Så vi kanske ska... Du har inte tilldelats en utbildare. Då får vi gå in och kolla. Vart gjorde vi det någonstans då? Ljud och bild. Affischtavlor. Jag hade för mig vi såg det. Är det personalen här någonstans kanske vi gör det då? Som vi sakta men säkert håller på att utbilda. Ni ser att vissa har ju, får ju flera stjärnor. Jag skickar iväg några som oftast har hög arbetsbelastning så här. De får gå träning så att de blir effektivare i sitt jobb. Lite så jag tänker. Här har vi tre utbildare. Du har hög arbetsbörda för att jag vet inte varför. Utbildning apa, utbildning gråsäl. Apan är ju hyfsat nära ändå. Effektiv arbetsbörda, Alvaro Hörd. Men jag hade för mig att man kunde se något schema någonstans på dem. Forskning, forskning, anläggning, personal. Verkstad, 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 verkstad. Allting är öppet, allting är bra. Infrastruktur, vad var det nu? Jag har ju sett den. Jag har ju... Där hade vi föreläsning. Då ser vi att ingen har tilldelats här. Vi har två, och jag tänkte att den där apan, mandrill då, föreläsningen tar mars.
Då har vi ju då mars i tredje månaden, nionde månaden, då kör vi, vi kör oktober här då. Och vi ska modifiera den då, föreläsning 1. Taskigt dekorbetyg där också, det är strunt samma. Den som har föreläsning 1, personal, veterinärer, veterinärer, föreläsning, utbildare, apa, skapa arbetszon. Nej, vi vill ha arbetszon. Det var många som inte hade någon arbetszon. Nu ska vi se. Utbildning, apa, redigera arbetszon. Du springer dit och vilar. Helt okej. Okay. Du ska även springa dit. För tanke på att den är ju hyfsat nära och då kan de vara på olika ställen. Så. Och då borde den vara aktiv nu. Jajamensan. Beautiful. Varför säger jag det ibland? Sluta med det smutsen. Vi slår på tiden nu då. Nej, de fintade mig. Här är mina besökare. Vi vill kolla in. Tjena Frank. Fan om han hade hetat Frank. Det hade varit läskigt. Alfonso och Campo. Kan jag döpa om dem? Du gör en taskig glädje. Bygga personalen så man slipper se dem. Ah, jag ber om ursäkt. Vi kollar lite historik där. Det är okej att titta på mandrillen. Neil. Jag såg många personalanläggningar. Du såg inga personalanläggningar. Då har du gått på fel ställe. Det är väl väldigt tydligt vad han vill se. Det vill bara gå och titta på dem. Ankomstdatum 24 april 55. Beräknas lämna djurparken 24 april 58. Han ska vara 3 år i djurpark. Bellissimo, säger man åt det, eller hur? Tack! Spenderar mycket cash. Jag förstår att ni tycker det är kallt. Kommer ni med magtröjor? Vänta, har satts långt ifrån sin art. Och det tyckte jag inte. Men då kasserar vi den där då. Okej, vi kasserar den då. Om den var så kass, då vet jag om. Jag vet om vad jag ska göra nu. I got an ID. ID. En idé. ID. Varför säger jag det så himla kast för? Istället för något sånt där. Vad har vi? Ben till habitattavla. Sen tar vi en 32 projektorskärm. Nej, den var kanske lite stor. Vi ska ha en TV ska vi ha. Vi ska inte ha någon TV-skärm. Då kan vi självklart sätta den som att den följer ytan istället. Så att vi kan slipper hålla på. Alltså nu hoppas vi att den inte är upp och ner. Nu ser den rätt håll tror jag. Och sen kan vi, vad som ska marknadsföras. Habitat. Nämen. Kan man inte bara välja det genom att trycka på det? Kanske, oj, kanske där. Så, habitat 1. Habitat 20. Acceptera. Vad ska vi ha för bild då? Video är, eftersom vi ska inte köra någon cosmic brand. Vi ska... Bengalisk tiger såg jag. Wildlife lion kanske. Någon så här. West Indian lion. Wow. Low gorilla. Western timber. African lion. Så, okej. Okay. Shit, den hamnade upp och ner. Nu ska vi se. Nu... Där, vinkling. Pip. Den var åt rätt håll först. Så!
Då har vi inga notifikationer kvar över att de störs på mina personalanläggningar. Vi får ha det i åtanke över att de kanske inte gillar min elgenerator där. Eller så är det bara just att de kommer här. Men här har vi för... Wap! Hur lyckades du rymma då? Du har inte rymt ännu. En krokodil och låg välfärd. Helvete, är det för kallt? Habitat, är det för kallt? Temperatur. Shit, okej. Okay. Vi måste fixa temperaturen där. Då glömde jag göra det en gång då. Vad vill ni ha för temperatur då? Okej, ni vill ha 20 grader säger då. 20 grader. 20 grader. Är det habitat? Vi ska ha inte... Nej, de behöver inte ha något sådär roligt. Oj, vi ska ha värme. Värme. Kyla, värme. Okej, vattnet verkar ju ändå hyfsat uppvärmt då får jag väl säga. Men det verkar vara lite dåligt uppvärmt i övrigt på många ställen. Så vi dunkar ut på två värmekällor till. Kolla, här ser det ut också. Om det är någon som vill vandra runt lite så känns det väl jättebra här. Räckvidd 30 grader. Nej. 20 sa jag. 20. Här hade vi en till. Vi ser till att den ska ner till... De får inte vara för varma. Kanske de blir bortskämda, de här krokodilerna. De ska inse att de lever i fångenskap, tycker jag. Och så kollar vi här. Om jag slog på tiden här. Och sen ska snön smältas. Och sen... Oj, det kom en jävel upp där. Vad du har bad... Ah, du kunde simma in här. Det är fiffigt. En liten djurskötarhydda. Men använd någon annan djurskötarhydda då. Nu har vi fått bort larmet om att... Kan vi passa på att kolla lite när de ändå äter... Oh, jäv! Ursäkta mig. Ursäkta mig. Här är hela familjen är på besök här. Nu förstår jag de som besöker tycker att vart är mina krokodiler någonstans? Jo, de är uppe på land och käkar. Är det en som visar upp sig för besökarna? Härligt, skönt att vi ändå har koll på läget. Händer det någonting här då? Oj. Donationer hoppas jag. Såg ni? Det är bara gödsling pengar. 120 rubel. Noll. Snåljoppar. 90. Tänk att ni måste donera så mycket så att ni finansierar matningen av mina djur. Noll! Ni har ju stått och tittat här. Ni borde tycka att det här är jätteunderbart. Vi får se över personalanläggningen här sen varför det är. Men nu har spelet triggat igång vad som är ska göras. Varför står ni så långt ifrån och läser? Gå fram istället. Yes, ta den långa vägen runt. Jag hoppas att ingen här uppe behöver toa utan det. Vi ska ju se till att innan vi rundar av det här på något sätt. Hur länge har vi hållit på? Vi har ju tid. Nu är det inte en halvtimme för jag kan hålla mig. Jag vill ju ha som sagt, vi ska ha en dryck eller souvenir. Vad hade vi? Hade väl souvenir någonstans där? Pizza, en hatt. Har tre kanter. Och det här var golpy. Okej, vi kör en souvenir där. Anläggning. Hade vi någon bra souvenir? Hat, Just a Momento, Loony Bloons. Alltså det är ju bara tre. Det är egentligen inte snålt. Men Just a Momento tar vi här då. Ja just det, då tar vi bort den där. Och platt utträngen vill vi ha. Vi kör in den typ. Vi pausar igen. Det är några apor. Har min tapir rymt? Hur? Vad i helvete har du lyckats rymma? Det är bara... Gick du bara på vattnet över och rakt igenom eller? Dina vuxna förrymd. Ja, nödfånga djuret vid ett slav. Så. Strunt är det. Men det är intressant att vi ser pengar. Vi kollar lite snabbt vad som händer. Ja, pengarna försvann i alla fall. Okej, det var ju skönt så.
Okej, vi har mandriller som jag antar också har satans kallt. Ja, du, ni är där. Jag trodde ni var så smarta djur, aporna. Men tydligen inte. Jag ber om ursäkt att jag tog er för givet här. Men det är kul att du visar upp det för all publik här. Så, då får vi ju placera ut ett gäng sådana där då. Vi tar 3 stycken där och så att vi kommer ihåg vart de är. Vad är era naturliga temperaturer då? Ja, ni får också 20 grader i ert habitat. Vi får inte gödsla på för mycket med dagens elpriser. Det funkar liksom inte. Om ni ska ha så pass varmt som ni egentligen gillar bäst. Utan då får ni ta lite så här rumstempererat kylt rum. Ja, där var den där. Jag såg den inte. Jag tänkte jag placerade ut det. Om jag ska vara helt ärlig så tror jag att det säkert kostar lika mycket vad det är för någonting. Och så slår vi bara på så att de kan kicka in. Och sen pausar vi igen och sen går vi in i habitatet och så kollar vi mer värme. Det är ju lite klent här egentligen runt, men här brukar de inte klaga så mycket ändå, så här är personalen får ledig plats forskning då är typiskt, behöver vi lägga ut en till sån där veterinärforskning klar, lejon va? Ja, bra. Fortsätt med lejonen. Nilvaraner, vi har sålt en massa så att vi sned könsfördelning här. Men överlag så gillar vi. Vi har ju ändå kommit upp till 4056 besökare. Vilket betyder att det är fler och fler besökare som kommer hit. De klagar inte på, de gnäller inte på. Hur ofta hör man att det, oj, det är väldigt så här konstigt ansikte. Det är för att jag har min taklampa på. Det brukar jag inte ha. Så jag får väl kanske inte luta mig tillbaka. För då blir jag lite genomskinlig om jag blir för ljusverkare så. Att nej, men överlag att besökarna verkar kunna hitta hit och gillar mitt nya tillskott i parken här som är lite snordyr om man säger så i övrigt. Det är lite snyggt med allting. I övrigt, jag brukar ju sitta småpilla lite det här när jag har en liten stund eller inte känner för att spela in någonting och det. Så att jag har ju, jag vet inte om jag nämnt det, men jag har ju börjat liksom mer och mer på den här delen av där vi hade det här tegelhuset som vi byggde. Så har jag placerat ut mer skog och det här och sånt. Så att det liksom känns lite mysigare här. Lite olika växter på golvet så att vi får lite olika färgnyanser. Avhuggna träd, stockar som sticker upp. Små träd som kommer upp här och det. Om man säger så. Lite olika storlekar upp och ner och olika modeller på träden ungefär. Liksom. Och det är samma träd som om jag råkar placera det på kanten som är tillhör habitatet så att det inte stör vargarnas humör om man säger så. Så jag tänkte att jag skulle fortsätta vägen runt så här med lite åt den här installationen och det. Jag är inte riktigt klar på marken här och det. Det känns lite kallt. Ska jag kanske placera ut några stenar och det liksom. Veterinär. Vi behöver mer veterinärställningar där. Jag har vi en till forskning som är klar. Vad är det för något då? Det är en sjukdom som de håller på. Bra, vi är nästan forskar fram allting. Så, vi placerade ut Hats Fantastic. Det var det vi höll på med. Jag tror inte jag placerade ut någonting där utan vi kör 2 till. Vi hade mat, souvenir. Vi pausar här så kan de där poppa upp i lugn och ro. Alla med det här. Så jag hade mat, souvenir. Ska vi köra något? Dryck och mat, det verkar, vi kör dryck i alla fall. Så. Det där blev ju inte supersnyggt. Hoppas vi kan ta bort det. Det händer ingenting när jag trycker där. Ja, tråkigt då. Då får vi. Om vi trycker in den lite innan här då, och sen går vi in och tar, det var kaffe vi vill ha, eller hur?
Vi börjar om den och sen gör vi... Där! Ja, men det här kan jag jobba med. Det här kan jag jobba med. Det ser mycket bättre ut. Så, bra. Nu fick vi kanske en anställd för mycket. Vi gör ingenting här. Jag tänker vi har mat. Vi har ju souvenirer där uppe. Souvenir där. Toalett. Det kanske är en toalett. Nej, toalett hade vi ju. Nej, men vi kör ingenting. Vi kör ingenting. Slår vi på tiden lite här bara. Så får liksom tiden ticka på. Ja, men, kolla, nu har en föreläsning här. Kolla! Yes! Jag gillar när man ser saker så här emellanåt att det funkar jättebra. Här står ju de och bara kommer att applådera den här föreläsaren sen över hur duktig den är. Jag skulle sänkt av taklampan. Det ser, man ser ju så här ibland att jag blir genomskinlig. Det är lite häftigt. Jag tyckte inte såg så illa när jag började. Och därför gjorde inte det. Jag brukar inte ha taklampan på. Okej. Det första vi gör nu är att kolla Sopedia. Tapiren. Ni rymmer. Vad är era krav? Grad 3, 2 meter. Jag antar att det här inte är 2 meter då. För här kommer... Ska hela familjen rymma eller? Jag antar att ni kan hoppa över den här då. Men tanken var ju att jag hade så här lågt det för att besökarna ska kunna titta över och de korta människorna som barn och dvärgar ska titta under. Men vi får väl gå in och bara redigera barriären då. Att ni valde att börja rymma er plötsligt, det kan inte göra för. Om vi tar den och sen kör vi ut. Så, och sen tar vi den. Det kändes väldigt högt det där, men det får vara så bra. Jag placerar inte ut någonting va? Nej, bra. Och då slår vi på tiden nu. Nu borde de där inte kunna bestämma sig för att toppa över här. Vilken donationslåda är det som ger så mycket? De donerar ju satans mycket pengar här borta, brukar jag tycka att det är. 900, vi hade en på 1400. Här hade vi en till låda. 5000, där hade vi den. Vi har en låda här uppe också. Gillar ni den? 4000, just det, hela det här området. Jag har inte tagit tag i det här området ännu, men det är kul att se att det besöker här, får lov att säga. Och vi ser ju nu då när det är kväll hur mycket trevligare det är med belysning på gator, parkens så här. Liksom på de ställena där vi har fixat belysning. Du har världens längsta föreläsning. Ja, du skulle ju säga börja i oktober också. Du har ingen veterinärforskning, nej, farlig nilvaraner, vi ska se till. Negativ besökan, det är ju här nere, transformator 7, den ligger här nere så vi måste nog ta med satan flytta dem eller modifiera om det där. Innan jag drar här nu då så ska vi bara försöka få till... tänker jag gräva in det här lite. Tanken är ju i slutändan att det kommer bli ungefär likadant som... ...som här borta. Jag kommer nog säkert göra samma träet här också så att det, vi kamouflerar in den här ingången lite. Så där ska vi se till att få... Jag kommer att göra det här enhetligt längre fram. Jag vill bara se till att vi bygger in dem lite här.
Så. Ska vi försöka även få tak över dig också så här initialt. Vi höjer väl upp marken här lite så att vi får som en liten sluttning hela vägen så här. Så att om det skulle snöa ordentligt att barn skulle kanske kunna låna en stjärtlapp och åka ner. Why not liksom? Det är mycket så här feeling. Jag går bara på feeling. Så här typ. Det kanske märks ibland. Som här. Här hade vi ju ett jätteproblem. Jag tror, kan vi på något sätt kamouflera över det här? Vi byggde ju vägen som ställde till det lite. Men jag skulle vilja ändå ha, kanske slippa göra så mycket stenar och det som möjligt. Liksom. Bara kanske lite grannen och sånt där. Så. Och samma sak gäller ju. Ja, det där blir inte snyggt. Det blir inte snyggt. Här blir det definitivt några murgolv istället så att vi kan man bygga in det och täcka för. Ja, nu såg det lite bättre ut. Nu ska vi besökarna som sätter sig här och vilar ska ju inte då självklart känna att de ska ramla ner. Men då vet vi vad vi har framför oss då ungefär då. Nu har vi liksom fått igång det här habitatet på rätt sätt, på ett bra sätt. Det verkar ju dra till sig mycket besökare. Sånt som jag gillar. Det verkar bli trångt på en gång, så det var kanske ett stort bra område jag gjorde här uppe. Jag är negativ inverkan. Bara inte någon mer rymmer här så jag är jättenöjd. Jag hoppades att vi tog hand om dem. Nu joggar de ner. Herregud! Vad har ni fått för inspiration? Är ni bara behöver bli toalettbesök kanske? Eller så var det roligt att springa ner för spacken. Vem vet? Om 8 månader. En gråsäl för att komma. Ja, jag sålde lite gråsäl här. För det var alla som hade fötts var ju typ herrar, män, pojkar. Så jag gjorde mig av med några. Och de flesta har ju börjat bli såna här blekfisar. Här, nu bara så att ni vet här att den här bryggan som jag lade ut, att den används faktiskt av mina sälar. Den ligger liksom här och vilar och har, oj. Det var jättebra. Men det som var välbesökt en gång. Jag gjorde aldrig klart det här. Vi har ju så mycket smått. Oj. Är ju ändå att det, du ser. Det används den här vatten under ytan. Och tittar på de här gråsälarna som är här. Här skulle vi kunna placera lite mer grönväxlighet. Men ja, vi är inte riktigt klara ännu. Men jag är hyfsat nöjd hur allting blev här invändigt ändå. Just det, vi måste ju tänka på säkerheten. Åh, nu måste jag göra det, annars glömmer jag bort det. Tryckte jag på någon tokig knapp här? Nej. Safety first, liksom. Övervakning, det där var soptunnor. Polisia. Behöver vi pausa här. We need a pole that says... Terroriste... Följ inte ytan då. Yes. Och sen vill vi ha en mitt i här också. Jaha, nu tittade inte jag. Skitkorv också. Tar vi undo på den. Jag fokuserar bara på att få in den här emellan där. Så att fall om, när det är föreläsning så kan någon sitta och bevaka över att det inte är någon ficktjuv i närheten. Och sen placerar vi även en här. Jag vet inte hur stort omfång de här har. Så. Då har vi ändå 3 jämna här. Om vi slår på tiden lite, slår på den där. Säkerhet och brott, så ser vi här att det är safe. Vi täcker typ hela området här upp till. Bara för stunden så hade vi en vakt som vandrade där också. Västafrikan kommer snart para sig. Ska vi ta lite animal love här då?
Bara, han bara, kolla vilken stor boll jag har. Look at my balls. Nej, vi fick se kattjäveln bajsa istället för att se lite animal porn. Jag ber om ursäkt. Jag visste inte att det skulle leda just till det här. Men bra, jag tycker vi då får vi kalla det här initialt en framgång. Varför är, vad är det där för någonting? Ah, det kanske är mat från någon lekgrej som jag har. Som de har släpat hit och inte käkat upp då. Ja. Men initialt så tycker jag överlag att jag är ganska hyfsat nöjd med hur det har blivit. Det kommer att se så mycket bättre ut när vi får till så att det inte bara är som fyrkantiga lådor också. Så jag tror att i nästa avsnitt ska vi fortsätta med själva framsidan här på något sätt. Vi kanske kommer att placera en massa reklam- och tv-apparater här. Och sen får vi se hur det blir för design på det här uppe kort och gott. Tänker jag. Vi får se hur det blir. Jag håller ett lite extra öga på de här. Om de helt plötsligt skulle få för sig att det är roligt. Men det vore bra om ni blev några fler till. Vad kostar maten förresten nu då när det har blivit en till? 13 000. Ja, vi kan ju höja upp det lite. Det var inte så mycket mer. Vi har fått två barn. Och det är bara pigor också. Härligt. Ja, men så. Jag säger tack för att ni tittar på mig smutsen. Ni får ha en jättetrevlig, fantastiskt, underbar tid fram tills nästa gång. Man ser hur saker och ting växer fram över tid. Och det är väl överlag det jag gillar. Det kan mycket väl bli att vi på något sätt gör en liten plasa utåt det här hållet och kolla liksom. För jag har ju sagt att vi ska ju runda av det som en vinkel runt här då. Och det kanske krävs något mer exotiskt djur här borta också för att se till att besökarna kommer hela vägen. Och vi ska ju även då se till att få ett till habitat här. Och se till att fixa till där. Så vi har ju massor kvar att göra. Den här ser jag inte över i närtid om jag säger så. Men har du något specifikt önskemål så kan jag titta in och försöka förklara hur det funkar eller ta reda på hur det funkar. Den där måste vi ta hand om, jag irriterar mig på den. Men jag kommer nog fortsätta bygga den här skogen runt själva det här habitatet här med vargarna då. Som jag har börjat gjort här då. När jag sitter och pillar lite på egen. För jag tycker att det blev rätt schysst karaktär ändå liksom. På det hela liksom. Så att det blir som en liten portal in de kommer så här. Liksom mer som skog naturligt på något sätt liksom. Om jag säger så. Så jag säger tack allesammans igen. Game on!